Texterna du producerar under kursen kommer ganska långt att samlas här i vår wikibok. Idén är att du tillsammans med andra studerande skriver och bearbetar texter. Det här handlar om att skapa kunskap tillsammans, något som ligger väldigt mycket i tiden. Det är inte bara wikin som vi skapar tillsammans, utan också på arbetsplatser så arbetar man ofta kring projekt i mindre grupp. Eftersom det här är en lärobok så behöver vi tänka på hur vi formulerar oss. Texten ska naturligtvis flyta och språket ska vara sådant som gymnasiestuderande förstår. Idén med boken är att den är skriven av gymnasiestuderande för gymnasiestuderande. Och jag kommer naturligtvis att hjälpa till så mycket jag bara hinner. Det har visat sig att wikin som är väldigt färgade av åsikter och tyckanden och tänkanden snabbt redigeras och i värsta fall raderas. Därför ska vi hålla det här i minnet och faktiskt skapa en saklig bok. Trots att du kanske inte tror det, så ekonomi väcker känslor. Det kan hända att du har starka åsikter om skattehöjningar eller skattesänkningar. Men i den här boken så ska du visa på både fördelarna med skattehöjningar och nackdelarna med dem. Precis som du måste tänka på att det finns nackdelar med att sänka skatterna, precis som det finns fördelar med dem. Förmågan att kunna studera ett fenomen ur flera olika synvinklar är A och O i studentexamen. Källhänvisningar är självklara och det ska se ut ungefär så här. Hur du gör det, det hittar du i Andreas videoklipp. Bra källor ska du genast spara och du ska hänvisa till dessa källor. Om du vill citera en person eller flera personer så kan du naturligtvis göra det, men du ska för det mesta skriva om det du hittar och kombinera flera källor. Det här gör en riktigt bra wiki. Dessutom får vi också acceptera att vissa källor, oftast bilder, filmer och musik, så kan vi inte sprida vidare även om det är jättebra. Den som har skapat källan bestämmer och det här måste vi respektera. Kristina Alexandersson väljer därför i sin blogg att oftast fotografera egna bilder. På det sättet behöver hon ju inte bry sig i upphovsrätten